då har vi kommit till Oenoforos och David som ska berätta lite om Poggionero. Ja. Poggionero, Brunello di Montalcino, klassiskt toskanskt vin gjort på Sangiovese. Brunello di Montalcino är lite så här, ligger i hjärtat av Toscana, det är lite kungen av toskanska viner. Klassiskt rött vin, fylligt. Och vad äter man till det här vinet? Ja, det är inte så kraftigt det här vinet, så det bygger mer på elegans. Så jag skulle vilja säga att det är inte för kraftiga kötträtter. Okej. Och vad har du för smak i vinet när du smakar av? Ja, det är ju ett Sangiovese-vin, så det har ju de här tonerna av körsbär och ljusröd frukt. Men även viss örtighet och inslag av fat. Det är ett vin som har lagrats länge på ekfat, 3 år. Okej, tack så mycket David.